En annan mäktig person är ju Hedvig Lindahl. Kan precis. Vi prata lite om henne? Ja, fantastiskt. I veckan så slog hon nytt rekord. Hon är nu den mesta landslagsmålvakten i Sverige genom alla tider och slog Thomas Ravelli. Hon har gjort 144 landskamp och det är ett helt sanslöst facit för en otroligt intressant människa och spännande historia som hon har haft upp och ner i karriären. Här ser vi bilder på när hon firades. Vi kan väl höra också lite hur det lät efteråt när hon hade slagit sitt rekord. Jag är tacksam och glad och stolt samtidigt som jag känner lite med Ravelli som förlorare för att de spelar ju säkerligen inte lika mycket matcher som vi gör nu för tiden. Jag känner väl att jag spelar mycket mer stabilt än vad jag någonsin har gjort, så förhoppningsvis ska jag spela några år till. Vi verkligen hoppas. Ja, men det är verkligen. Och som sagt, som jag var inne på, den här resan också otroligt intressant. Hon gjorde sin landslagsdebut 2002. Sen har det ju varit otroligt upp och ner. Hon var hånad, ifrågasatt, närmast hatad av vissa efter VM 2011 och OS 2012. Har haft det ruggigt tufft, men har hämtat sig och blivit en av världens bästa målvakter. Och snacka om bra psyke där. Mm. Så. Och jag var ju träffade hennes familj i somras och träffade då bland annat hennes farmor. Och nu när vi pratar om Hedvig, vi måste kuppa in hennes farmor också. För det här är en fantastisk människa. Kerstin Larsson, supporter. Vad tänker du på när du tänker på Hedvig? Att det är min älskade barnbarn. Att hon spelar bra fotboll, att ni kan svimma när ni ser henne. Men du kan bli nervös vid matcherna, eller hur? Om de skjuter från halva plan nästan. Inte åt det här hållet. Det vet jag väl att jag får nervös jag. Underbart, Kerstin Larsson. Fantastiskt. Se om hon kommer vara nervös när fotbollsgalan för Hedvig kan vinna diamantbollen. Hon måtte firas stort. Precis.